Okej, så idag så ska jag gå igenom alla Olaplex-produkterna. Jag har ju gjort en sån här video tidigare, men det har ju hänt lite grann sedan dess. Så jag tänkte att jag ska gå igenom alla de här produkterna och vad de gör. Och hur du använder dem hemma helt enkelt. Så, först och främst så ska jag säga att Olaplex är ju ett varumärke som har bisamino. Det är alltså en patenterad molekyl som de har. Som gör det Olaplex står för helt enkelt. Så alla deras produkter innehåller den här patenterade molekylen som heter bisamino. Någonting jättelångt. Det är det som gör Olaplex till vad det är. Så det är den molekylen som länkar ihop trasiga svavelbindningar och stärker håret. Så alla deras produkter innehåller den här molekylen fast i olika doser. Och i olika formuleringar hur den arbetar i eller på håret. Så, första produkten som vi har är Olaplex nummer 0. Det här är den produkten som du använder hemma som en intensiv hårkur tillsammans med Olaplex nummer 3. Så tillsammans så stärker de här håret och du har det här i håret samtidigt. Så att det blir 3 gånger så starkare och mer effektivt. Så, den här använder du i torrt hår. Du applicerar den och fuktar upp hela håret. Låter den sitta i 10 minuter så börjar den liksom jobba med att stärka håret. Och efter 10 minuter så applicerar man nummer 3 i håret. Så man sköljer ingenting emellan. Och så låter man den också sitta i 10 minuter. Så då sitter ju alltså de här två tillsammans i 10 minuter efteråt. Så det här är det som är starkaste kombinationen av alla hemmaprodukterna just nu. Och det här är ju för dem som behöver alltså mer styrka helt enkelt. Till exempel emellan frisörbesöken eller inför ett frisörbesök. När du ska kanske bleka håret, du ska färga håret eller göra någonting mer kemiskt som du vet kommer påverka din hårkvalitet. Jag gör de här två till exempel inför varje blekningsprocess när jag ska färga mitt hår. För då vet jag att jag har en bra grund och att håret klarar av en till blekning. För att jag vill ju ha ett bra hår så att min färg sitter bättre och mitt hår liksom inte tappar sin hårkvalitet. Sen har vi ju också hårkuren bara nummer 3 som den är. Det här var ju alltså den första produkten som kom. Och det här är ju den som de flesta har testat. Så det här är inte en inpackning i sig men den hårkur. Så du använder schampo först och sen så applicerar du den här i håret och låter det sitta i minst 10 minuter. För att kunna stärka håret. Men den här ger ju bara styrka. Så den här är ju bara för att bygga musklerna i håret. Så därför så har man ju fått tillföra någon fukt i andra produkter. För att kunna kombinera med både fukt och styrka helt enkelt. Så därför kom inpackningen. Men mer om det när vi kommer dit. Så då har vi alltså schampot. Det här är i särklass det drygaste schampot jag någonsin har testat som är flytande. Och sen så ska jag också säga att Olaplex tycker att det är onödigt att transportera vatten runt hela världen och ta betalt för det dessutom. Så alla deras produkter är jättekoncentrerade. De är alltid liksom formulerade för att vara så koncentrerade som möjligt för att vatten finns naturligt där vi tvättar håret. Så med hjälp av fukten som vi har när vi har sköljt håret så behöver vi bara blanda upp produkten med en liten ärta. Och den här blir väldigt krämig, den luddrar väldigt fint och den känns ju liksom återfuktande. Så den är inte uttorkande, min hårbotten som är känslig klarar också av den här till exempel. Så den är väldigt snäll mot hår och hud. Sen har vi också balsamet, det är väldigt utredande, den känns väldigt lätt i håret men också samma sak där att den ger fukt men också styrka. Så den här kan jag låta sitta i några minuter medan jag du vet, tvättar kroppen lite snabbt så att man får lite extra så att man får jobba någon minut till. Så den här är ju liksom en bra som en daglig vård för schampo och balsam när man vill ha lite mer helt enkelt. När man vill göra mer än bara göra rent håret och återförsluta håret. Så att de här ger lite extra. Sen kommer vi till nyheten nu då som kom för 2 veckor sedan. Det här är Olaplex nummer 8. Det här är alltså deras inpackning. Så det här ersätter inte Olaplex nummer 3. Det här är bara liksom styrka. Och det här är styrka och fukt i ett.
Så vad är det som gör den här impactningen så speciell då? Det är alltså formuleringen. Det här är inte som din vanliga impactning. Den här är superlätt i håret. Vilket betyder att om du har tunt skandinaviskt fint hår eller lockigt fint hår som du inte vill tynga ner lockarna på, så är den här en helt magisk produkt. För den här kommer du ha volymen kvar i håret. Den sätter sig inte på ytan som andra typer av inpackningar gör. Utan den här är ultralätt. Den penetrerar i håret och liksom ger fukt och styrka samtidigt. Så efter schamponeringen så doserar du den här. Jag har en pump i mitt axellånga hår. Och den är super super dryg som sagt. Och den liksom glider över ganska lätt. Så man behöver liksom inte jobba utan jättemycket. Utan den liksom bara gör sig själv lite grann. Låter det sitta i 10 minuter och sen så sköljer jag. Och sen är man klar. Så man behöver inte ens ha någon balsam efteråt. Superenkel att använda. Det är nästan så att man tänker att nu har jag missat något steg. Men det är inte det. Så den här varvar man med nummer 3. Och den här gör jag ju då när jag behöver både fukt och styrkan helt enkelt för min vård. Så det är vad vi gör liksom i dusch och sånt där. Eftervården är ju då, börjar vi med leave-in-krämen nummer 6. Det här är ju som en primer till håret brukar jag säga. Jag brukar ju inte använda stylingprodukter till exempel. Men jag gillar ju att ha mjukheten, jag vill ha fördelarna med att torka håret liksom snabbare, och jag vill också bevara min färg, och jag gillar att ha UV-skydd till exempel. Här har vi fönskydd, vi har en färgbevarande frissreducerande formula, så håret blir liksom mjukt, mer hanterbart, mer lättmanipulerat och väldigt följsamt. Så det ger liksom ingen stadga i håret, den blir liksom inte att man känner att man har en produkt i, men hjälper också till att göra håret lite fluffigare, för den ger inga tunga egenskaper alls. Så där har vi ju liksom fristfritt upp till alltså dag 2, dag 3, så är det liksom inga problem. Och sen också att den hjälper till att torka håret lite fortare. Och sen att du får fönskydd. Sen har vi nummer 7 som jag brukar kombinera med nummer 6. Jag brukar blanda dem i handen tillsammans. Och det här är alltså deras olja som är superspeciell, för den är vattenlöslig. Det är också en väldigt lätt olja, så att den smälter också ner i håret väldigt fort. Så den skapar ingen flottig hinna. Så folk som har varit rädd för att använda hårolja innan och tycker att alla andra håroljor blir liksom feta och bara ser äckliga ut i håret. Det här är liksom svaret. Den här är den enda oljan som jag vet om som är vattenlöslig. De har formulerat den, trots att den är alkoholfri, att den inte liksom, ni vet vad en emulsion är, när vatten och olja liksom lägger sig i lager. Här har de lyckats dela på oljemolekylerna på något sätt, så att den liksom bara smälter in i vattnet helt enkelt. Så att den här tvättas ur, den lämnar inga rester i håret. Den här ger värmeskydd upp till 230 grader, superbra. Också så här UV-skydd och som sagt, du kan locka platta håret med den här i. Den gula färgen är helt naturlig från den här bisaminomolekylen faktiskt, för den är lite bärnstensfärgad. Så den här gör inte topparna gula som andra oljor kan göra som har färgämnen i sig. Och som sagt, den här är alkoholfri. Den ger jättebra glans och den smälter in liksom håret väldigt snabbt, så man behöver inte så här tänka att som med andra oljor att man måste lägga dem en stund före och låta det liksom sjunka in sakta, utan den här går in i håret på en gång och gör det den ska helt enkelt, men att du liksom vårdar håret. Så det här är de produkterna som man använder hemma själv, som konsumenten använder, och sen på salongen har vi andra produkter som vi också jobbar med i liksom färg, blekning och våra kemiska behandlingar. Alla produkterna är ju liksom färgbevarande och väldigt snälla. Men man kanske inte behöver alla produkter om man inte känner för det. Till exempel behöver inte kanske alla den här om man inte... Man kanske gör olaplighetsbehandling på salong till exempel också emellan sina besök. Då behöver man kanske inte prioritera den här produkten. Nummer 3 är ju den här hårkuren som många har börjat med. Så det, den här är ju liksom, ska man börja med Olaplex så tycker jag ju ändå någonstans att den här kanske är ganska prioriterad. För att få liksom Olaplex-känslan.
Shampoo och balsamet är ju jättebra för de som vill ha liksom lite lyxigare shampoo och balsam som faktiskt vårdar. Alla shampoo gör ju rent, men sen beror det ju på vad du vill ha mer för egenskaper helt enkelt. Inpackningen tror jag verkligen kommer vara en, alltså vi har redan sålt jättemånga av den här. Den här tror jag nog kommer finnas i de flesta av våra kunders hem, kan jag säga dig, för att den här är helt otrolig. Det är så svårt att förklara i ord. Man måste testa produkten för att verkligen förstå vad man pratar om och verkligen känna vad den gör för håret. Det här är liksom en så här måste prova produkt. Sen de här två produkterna tycker jag ju är liksom också en så här, det är liksom vardagsprodukter. Det här är ju inga stylingprodukter som ger någon stadga i håret, men det här är ju liksom vad du behöver i eftervården om du vill ta hand om ditt hår. Många kunder tycker ju att håret växer aldrig, det stannar av i en viss längd. Och det är ju för att det växer ju här, men det blir slitet när du kommer ner här. För att även om du inte färgar håret, du kanske inte lockar och plattar håret så ofta, men sol, vind och vatten gör sitt. Man sätter upp håret i tofsar, man sover på håret på kudden varje natt. Sådana saker sliter på håret. Så med tiden, när det har kommit ner hit, då orkar det liksom inte mer. Då går det av. Så om du inte tar hand om ditt hår, då kommer det slitas oavsett. Det här förebygger att du får slita toppar. Det förebygger att du liksom får ett sämre hårkvalitet. Här tar vi hand om hårkvaliteten redan innan det börjar hända någonting. Så att man hela tiden jobbar ett steg före. På det sättet så blir det lättare när man ska förändra sitt hår. För då klarar håret av mycket mer. För då har du bättre grund att jobba med. Än om man kommer med ett redan slitet hår och vi då ska börja bleka. Då har inte vi samma förutsättningar. Och kanske göra samma resultat som kunden är ute efter. Så jag tycker att det är jätteviktigt att tänka på vad man prioriterar. Vad är viktigt för dig? Och så kan man börja sålla därifrån helt enkelt. Många av våra kunder har ju alla de här produkterna naturligtvis. Men många av våra kunder kanske inte heller har råd med hela serien. Då kanske man börjar någonstans och sen så kan man köpa upp sig helt enkelt. Så jag hoppas att jag har svarat på de flesta frågorna. Är det någonting mer så är det bara att skriva. Och sen så tar jag upp det då helt enkelt. Hoppas att ni har tyckt att det var informativt, den här informationen. Och sen så ta hand om ert hår.